Ni bad om mer grillsåser. Jag kommer leverera mer grillsåser. Här är en av de mest amerikanska grejer man kan tänka sig. Ranch dressing. Jag frågar ju vad ni ville se mer på kanalen och många har sagt såser. Det verkar inte liksom finnas ett stopp för hur mycket man gillar sås. Och det är, jag är likadan, jag älskar sås. Och så funderar jag på, mycket av de här grejerna som man ser i affärerna som smakar amerikanskt har ju en smak av ranch. Men grejen är så här, vad är ranch egentligen? Man köper ranch chips och det finns liksom ranch dressing på flaska. Men jag tror aldrig blivit bjuden på ranch dressing som någon har köpt aktivt. Men kollar man mot USA, där förekommer ju ranch dressing liksom överallt. Man doppar pizza i den, man har det som dipp, man har det som sås, man doppar chicken wings i det. Ranch dressing liksom är synonymt med en amerikansk dippsås på något sätt. Men hur gör man en ranch då? Jo, det ska jag visa nu. Jag kommer göra lite min egen variant, men i det stora hela så är det en amerikansk ranch dressing efter konstens alla regler. Ranch dressing är faktiskt en jätteenkel sås. Och för att göra en amerikansk sås så behöver vi ju självklart majonnäs. Man kan slå egen. Jag gillar ändå Hellmans. Det ger den här amerikanska smaken. Och Hellmans har den här rätta syrligheten som jag gillar i en majonnäs för amerikansk sås. Så att vi tar ett gäng majonnäs. Sen ska det egentligen vara buttermilk, alltså kärnmjölk. Men det är inte så lätt att få tag på i Sverige. Men man kan byta ut kärnmjölken mot någon mejeriprodukt med lite syra. Och jag brukar köra den här grekiska yoghurten från Lidl. Jag tycker den är riktigt, riktigt bra. Och jag kan äta den här med sked rakt ur. För jag tycker den är så otroligt krämig och härlig. Så att ungefär dubbelt så mycket som majon. Sen kör vi lite Dijon. Eller någon annan senap. Amerikansk senap funkar väldigt bra i det här sammanhanget också. Sen ska vi ha den trygga lilla vitlöken som vi river ner. Det går ju naturligtvis bra att ha vitlökspulver, men jag gillar ändå färsk vitlök i min ranch. Och precis motsatsen till färsk vitlök så vill jag ha lökpulver i den här och inte lökbitar, så att lökpulver. Sen kommer vi till örter, naturligtvis. Färska örter är jättegott. Det går med torkade örter. Men nu kommer jag köpa ett mellanting. Jag har inte köpt några färska örter, men jag har massa härliga örter i frysen. Så första örten som går ner är persilja. Sen kommer dill. Och sist men inte minst, gräslök. Sen ska det finnas en skön liten syra i den här. Och det ska vara citron. Men jag gillar att använda väldigt, väldigt mogen lime. Men ni ser att den har nästan tappat sin gröna färg. Men det är också att den har en väldigt, väldigt härlig smak som jag gillar istället för citron. Så lime juice går ner. Och här styr ni själva hur syrlig ni vill ha er sås. Men det kommer jag styra sen när jag smakar av den. Salt. Och peppar. Nu blandar vi runt det här så ser vi var vi landar någonstans. Okej, ett obligatoriskt smak för att se om vi behöver styra någonting. En nyans sälta. Lite mer limesyra. Sådär, vi är hemma. Sådär enkelt är det att göra en riktigt bra ranch dressing. Och det är riktigt gott. Det här smakar liksom amerikansk dressing. Jag vet inte hur jag ska förklara det, men just den här kombinationen har en väldigt, väldigt speciell smak som smakar ranch. Jag förstår liksom varför amerikanerna doppar
allt i det här för att det är en så mångsidig sås som är så god. Så nu smakar vi av den här på riktigt. Nu har jag dukat upp en liten... ett kvällsmål här. Jag kommer in, ingen hemlighet att jag ska käka ett berg av chicken wings, lite rädisor och så doppa allting i ranch. Men vi dippar på och ser hur det smakar med kycklingen och rädisorna. Börja med lite härlig rädisa. Alla gröna saker funkar ju här, som jag sa. Ni kan dippa pizza i det här, ni kan dippa liksom vad ni vill. Men jag börjar med rädisa. Majonnäsen ger kropp. Yoghurten, som skulle varit kärnmjölken, ger den här härliga, liksom, pigga syran. Citrusen ger en fruktig syra, om man kan uttrycka det så. Sen kommer lite av den här dijonen som ger en viss, vad ska jag säga, pepprighet i den. Sen kommer alla de härliga örterna som gör att allting bara blir fräscht. Gott helt enkelt. Ja, men det här är riktigt, riktigt gott. Så att nu hugger vi in på en kyckling. Vi hoppar på kycklingen. Mm. Otroligt gott till kycklingen också. Så jag fattar liksom varför amerikanerna har tagit den här dressingen till sina hjärtan, vill jag på att säga. Låter jättekonstigt, men ni fattar vad jag menar. Den är god, den är fräsch, den funkar till allt. Gör ranch dressing. Snälla prova den här. Den är för enkel för att inte testa. Okej, tack hörni för att ni kollade. Och hojta till i kommentarerna om det är något mer ni önskar att se. Fortsätta se mig göra såser eller vad ni vill. Hojta till. Om ni gillar när ni såg, ge mig en tumme upp. Prenumerera inte redan. Gör gärna det om du gillar min kanal. Det skulle betyda jättemycket för mig. Så ses vi nästa vecka. Ha det bra. Ciao.